Vi får se den här unga talangen 05 Sam Hegdal. Titta här! Yashi med jätteläge upp här i turen! Och nästa läge för Milleskog skjuter! Bollen till rätta. Skickar in bollen. Nickas! Åh, vilken räddning! Andreasson! Och så är det en ny möjlighet. Amin. Här kommer in spelet från Dixon till Deppren som nickar. Och vilken räddning av Kadura. Ja, vilken räddning av Kadura. Inte med sig någon straffspark som han söker. Montagna med inspelet. Och vilken chans man får. Men vilken brytning. Nära. Så Amin eller Rawad. Det blir Rawad. Men Kadura visar återigen... Gasselus inlägget kommer också mot Mortensen, undan nickat av Andersson, så kommer den andra nicken och den får han peta undan Kadura, för den där var på väg att slinka in i bortre. Ser att in i övermuren och in i bortre, men det blev inte så. Här kommer nästa läge istället och igen där igen med en superräddning Kadura. Ja, hur hänger han med? Kyberg får in den här, det är bra. Här kommer Jack Cooper Love. Jack Cooper Love! Och vilken räddning av Kadura. Jack. Karim igen. Tillbaka till Ahlstrand. Och här kommer Halmstad för ett 1-0 både matchen. Men vilken räddning av Kadura på det där avslutet. Edlund kan ta sig in för avslut här kanske. Har ju ett bra skott. Lämnar över på Johansson. Johansson! Och räddning Kadura. Matchens... mot Jonsson då som får försvara. Bollen förbi honom och räddning från Kadura. Det är ett jätteläge för 2-0. Ask då. Här för Magnusson. Tillbaka till Ask. Kan skjuta här och gör det! Och räddning Kadura igen på ett nytt distansavslut från hemmalagets sida. Starv av Landskrona. Bädda för friläge men där är Kadura ute. Ja, som sagt. Han... Svedberg. Ja, släpper det till Dahlström. Här kommer läget för Dahlström. Och får Saje. Skottvinter. Två gånger. Nu är han loss här. Frank Aaron rör sig inåt. Och avslutar. Och vilken parad av Amer Kadura. Vidare. Det där är bra löp. Det är Hampus Dahlqvist i friläge. Och målvakten klarar. Här klarar den Kadura när Hampus Dahlqvist är helt fri.